Flickan som inte gjorde läxan. Har ni gjort era läxor, barn? Nej. Varför har du inte gjort din läxa? Jag vet inte. Då måste jag ringa din mamma. Din flicka har inte gjort sin läxa. Idag trodde jag bry mig. Nästa dag. Har alla gjort sina läxor idag? Ja. Efter det flickan gjorde läxor, men mamma bryr sig inte. Slut!